Har du inte fått innan? Det här, hör du dit, här har du Fanny. Fanny. Det är Fanny, det är jag som är Ester. Det där är Fanny och det där är Eva. Eva, va? Fanny igen. Ja, just det. Ja, det är min historia som jag har varit sett så där kommer det stå. Ja. Det här låter konstigt och var det så som jag hade tänkt med det? Du vet, nu har jag glömt. Jag har fullständigt lämnat det här som jag skrev. Och nu existerar inte det längre. Nu är jag alltså regissör. Bara, och jag har ett material och det material. Och det är ni som har tagit hand om det. Det är så fantastiskt. Det är så otroligt lättande att känna att skådespelarna tar över. Jo, men akta dig. Förstår du vad jag menar? Nej, men dessa mål, hör jag. En, två, tre. Inte alla hörorna har jag. Vad säger du om det? Ska vi bedöma det som... Det slog lock i mina öron. Jag tänkte på det, hörde du. Nu har ni tofflor på er allihopa. Jag tänkte, jag tänkte om ni halkar här på de här tofflorna. Ja. Vad anser ni om det? Det är lite läskigt. Nej, men vi kanske ska se... Ja. Är det inte bättre att ni går utan... Men se till vad ni har dem så att ni har dem på er när ni inte spelar, va? Där. För det är bättre att ni går utan dojer faktiskt. Uh-huh. Men kan vi titta här att det inte finns några spikar och innan vi börjar, va? Ska vi göra det? Mm. Och här alltså... Så. Och sen, hörru du. Vänta, stopp. Sen har du din trasiga kudde liggande här. Jaha. Uh-huh. Och den tar du plötsligt upp och dänger i skallen på Alexander. Mm. Men det kan vi inte göra förrän på tagningen. Så jag har ingen kudde med mig i början? Jo, du har en. Men du tappar den här. Okay. I det är väl ingen som gör sig illa nu? Nej. Är du säkert det? Ja, då. Nu gör vi det. Nu tar vi och gör det lugnt en gång, alldeles. Nu ska vi se. Kan jag sitta här, hör du, så jag slipper kuta ut och in? Va? Jag vill bara tala om hur det är just nu. Ja. Du har förgrund på den där, Nadde. Så att det är relativt vid bild. Ja, men det ska det vara. Och om de tjejerna kan komma lite senare så att jag hinner över och sen tillbaka. Ja. Jag gör så... Vänta, nu ska vi se. Just det. Jag gör så att jag ropar... Vänta, nu ska jag se det. Vi har signallampa, Ingmar. Kan vi ta det? Nej, det tycker jag inte. Kan du trycka på en knappröd lampa bara? Jag ropar nu till dig, Anna Maj, när du ska öppna dörren och rusa in. Ja. Det kan dröja en aning längre. Så jag struntar in 1, 2, 3? Nej. Alltså, när de har rusat in här. Så... Du kan, det räcker ju med att du precis ser att de försvinner där. Ja, så slänger du över. Mm. Va? Ja, då. Ja. Vi prövar det. Du rusar inte in där när de har försvunnit förrän jag ropar nu. Ja. Alltså. Yes. Alltså, tysta upp. Stilla. Börja! Nu!
Så, tack! Mycket bra. Mycket bra. Mycket bra. Det här stridstjutet från de tre damerna, det måste komma samfällt alltså. Va? Ja. Det gör du säkert. Hur ser det ut då? Jag kanske kom över lite för snabbt nu bara. Så att det dröjde kanske lite för länge innan de... Kameran var ju över där innan de kom. Alltså, jag ska stå hos dig, ja, så jag kan se ur din synpunkt. Det var det att jag såg inte ur din aspekt. Då tar vi och... Då, ska vi ta det här då? Jag ser det för att jag slog hennes peruk. Det ska du inte. Det är flygavgivningens problem. Den ramlar ju bra. Och ni startar alltså där. Jag vet inte om ni startar exakt från början. Ni kanske får starta lite senare. Det ska vi ta ut sen. Ja. Du står här från början. Ja. Nu ska jag sälja fisk. Du ska sälja fisk, ja. Förstår du. Och du ska ha alltså fisk, va? Men, och husan är sjuk. Det var det där som gjorde en till aldrig puck med bryt. Ja. Men då kan han kanske gå en stund. Ska han sminkas? Du är aldrig sminkad. Jo, jag brukar vara kallad. Ja, det måste du göra. Du måste ju ha en kund att sälja. Ja, det har jag inte fått något. Det har du inte fått alltså. Nej. Det ska du få. Ja. Ett ögonblick. Annars kan du det här, va? Ja då. Nej, men om jag ber dig nacka en sån där, gör du det? Och du märker inte någonting vad som händer runt om. Du är här varenda dag. Trots att det går tusentals människor runt om. Bra. Så, tystnad upp. Tystnad för tagning. Kamerorna klara. Börja! Tack. En sekund bara, en kort tant. Ja. Ja. Det är den här tanten i brun. Ja, just det. Du. Bertil. Fint killar. Det var så fint, för du såg så på den förra tagen, du såg så jävla glad ut när du gick här och tittade på allt det här. Alltid sa det fel. Det glömde mig den här gången. Nu jäklar! Nu tar vi det! Då gör vi klart för tagningen! Ja. Tystnad runt omkring! Så! Kameran klara? Ja. Kamera? Ett ögonblick. Vänta ett litet ögonblick. Vi väntar på sol. Ja, den är hos turbinen i den här. Nu så! Kamera! Var? Stopp! Börja! En gång till. En tagning till. Denna sötta flicka, vi ska sätta en sjal på henne. Ledavdelningen hit. En mörk sjal. Ingmar är inte med på bilden och det åker bort till klippbordet.
kan du gå upp och slå dig ner på din tur. Ha det bra. Du, var beredd för om solen kommer här, Lasse. Håll dig fast i ditt jäkla gupp där under din kropp och trottoar. Tack. Fram. Jo, vi ska, det är mycket vi ska prata om. Så då, då äter vi lunch i lugn och ro och sen så ses vi... Ja, vi är inte färdiga än. Nej. Jag vet inte. Ja, eventuellt så kan vi nog istället skjuta lunch. Ja, just det. Vi har väl en inställning kvar? Ja, det är den här två. Ja, just det. Och det är väl nästan samma inställning? Nej, Sven vill ha en annan. Ja, samma torg i alla fall. Ja, han är jävla kämpa. Men sur. Han är tjurig bara. Han säger att vi står där uppe. Och att han säger att vi har talat om det att stå där uppe. Jag kan inte alls påminna mig. Ja, men han, vi hade just bestämt att vi var någonstans. Vi pratade om det. Ja. Herr Nyqvist. Ja. Men det var ju det. Har vi bestämt, Sven och jag? Vi har kommit överens. Vad har vi bestämt? Här någonstans stod vi och skulle ta teatern. Nej, han skulle, i den här positionen. Han skulle stå där uppe. Har vi aldrig talat. Inte inne i gatan. Det var på vinter. Det var vinter. Alltså, ja. Så vi ska stå här. Ja. Ja, det är kvinnorna med. Ja, det var kvinnorna. Hur gick det med inslaget? Solen flyttar på sig. Ja, flyttar inte. Vi fick med solen på hästen. Va? Och där är huvudet. Ja. Ja. Tack för idag! Lydia Fürstenberg och Emelie här inne. Ja. Den duren kom också idag. Jakobi var här. Vi väntar med dig så länge. Så. Ska vi sitta? Så. Det var det jag menade, att det inte skulle liksom vara precis. Ska jag sitta här? Ja. Så. Så. Nu går Alma... Susi. Tillbringar till Alma. Så. Kaffe. Ja, så. Han ska ha en bok och sitta och läsa i. Käppen kan du kimpa. Den har du ställt ifrån dig. Jag kan ta den. Så. Alma ska ha en tillbringning. Vad heter det? Kaffekanna. Ingen bricka, ingenting. Så, sen där, ja. Och så en kaffekoppsbord har också. Vad
Sköna kaffe. Nej, nej, men det kan vi ta sen. Man går det här. Så. Ja, det kan du ha i ärmen. Visst, det är utmärkt. Alltid i ärmen. Ja, det där fixar jag sen. Det ska vara lite snyggt. Ja. Så, ja. Så. Det här är mycket komplicerat till mig, så jag ska försöka tänka på. Vi börjar här borta med det här utanför. Så. Så. Han ska ha en bok till att läsa. Kan vi ta fram alltså en liten bok bara? En liten. Det stod en ute på telefonbordet där ute. Så går så. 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 Precis när hon kommer hit. Så öppnas dörren här av dig. Så. Och du släpper ut doktor Fürstenberg. Lydia är där inne fortfarande. Så, så. Och doktor Fürstenberg kommer ut. Ni har hälsat på varandra redan. Så att du bara gör en omärklig, skakar omärkligt på dig. Alltså. Det är bara någon timme kvar. Så. Och sen går du fram. Alltså du kan ta hennes hand bara så här. Alltså. Mm. Ja, så. Ja. Så, ja. Just det. Så. Och sen går du fram till. Sen går du fram till de här. Så. Så. Och då. Och du kommer ut. Så går ut ett ögonblick du, och då går du in i rummet här. Går ut liksom alldeles förvirrad ett ögonblick, du vet. Står och tittar här och går in igen. Mm. Så. Och sen stänger du dörren. Så. Så. Och du reser dig. För att få höra vad som har så. Så, och då går du fram. Så, och bjuder honom kaffe. Så. Så, och häller upp på honom. Så. Så, och så står du och lyssnar här. Så. Och sedan ska vi göra ett tecken här inne. För sen kommer, dras dörren upp och Lydia kommer ut gråtande. Så, alltså storgråtande. Springer. Springer förbi dem här. Så. Och låt mig lilla gå. Lite av här. Ja, det. Du följer här. Så. En gång till, lilla Gun. Så. Ja, det där ska vi fixa sen. Varsågod, ja. Ni ser på farmor när hon kommer. Titta på båda två. Ja, förlåt, men nu sa jag inte nu. Så många tackar, jag tror jag. Du tittar också på henne där, alltså. Och han kan ju bara räcka ut handen, ja, som om som han ville ta i henne, men han får ingenting där. Hon är ju arg på honom. Ja. Han har tillåtit sig att vara misslyckad. Ja. Så, varsågod börja. Nu. Ja, stopp. Nu, bänka. Bänga. Ja. Nu funkar inte din skjutdörr här. När Fürstenberg kommer ut, vet, alltså med samma han kommer, så vänder ni er om, alltså emot honom. Och så ja. Så, ja, det tror jag är bättre så, så att han kan få gå. Är det svårt för dig? Så.
Så, då kommer du ut. Varsågod. Så, och så går du fram till dem. Så. Så, och så kommer hon. Så. Så. Så, och så, just det. Och sedan går Alma iväg. Så, in tillbaka där. Alma kan gå ut den vägen. Så, för den där kaffet kan man ju tom där, så hon går ut den vägen. Hon går runt om så, och sen går hon ut där. Går ut där. Så, ja. Så. Och sedan, varsågod Petra. Vänta nu, det är så här. Lydia. Nu kommer Lydia. Så. Lydia springer. Så. Så tar inte hänsyn till barnen. De så jag. Och så kommer Petra. Och inte jag står vid så får ni få klass med oss. Så. Och så ställer hon ner. Ordna koppar och ställer in. Sedan är där. Sen det ska vi ta bort. Där. Så. Så är det. Mm. Mm. Så. Ja. Funkar det? Ja, utmärkt. Astrovega i köket, så får ni chokladsmörgås. Tack! Nej, du får inte börja, du får inte resa på den. Så. Nu kan du resa på den. Så, nu står du och så går du fram. Så, och så går du. Det är naturligtvis den där lilla nedrörelsen med kameran. Va? Det är den där lilla nedrörelsen du måste göra för att möta. Ja, men det får du kosta på det. Ja, det är inte det. Det är inte för min del. Det är mycket lätt att göra den nedrörelsen. Jag bara kände att, det, att om hon kom in nästan på samma ställe där Eva går ut. Ja, men ser du, det blir lite lavet alltså. Det blir lite gjort det. Jag tyckte så där var det väldigt bra. Jag förstår inte riktigt hur du menar. Jo, så här är det. Gun är... Eva är... Här uppe. Då har kameran rakt upp. Ja. Så och nu så kommer Gun där borta. Då får du göra en nedåtrörelse istället. Om hon var här så kan kameran... Alltså, de kan inte stå alls bakom varandra. Nej. Det ser jävligt konstigt. Alltså de står i någon sorts kö. Nej, jag trodde att hon kom alltså samtidigt. Jo, hon gör det. Men du förstår, hon kan inte komma bakom henne. För det går inte. Förstår, utan du måste få göra en målrörelse. Det kan jag inte inse att det kan vara... Jag skulle helt till och med vilja så att, förstår du, att... kom hit en gång till, Eva. Gun, vill du sitta där, vill du stå där borta? Så. Så. Alltså, nu har hon rest sig. Så. Då börjar Gun att gå. Så, och så sticker du iväg. Så, ja. Så. Så är det bra, så. För att... Du vet, vad som är viktigt där är att man inte ser en liten kalufs som kommer ingående i underkanten av bilden, förstår du?
Ja, väl. Vill ni stå kvar där? Bara... Precis som ni står. En liten sak. Och det om Gun kunde komma lite tidigare. Lite tidigare? Ja, ja, just det. En sekund där just som det, det tog. Just det. Du kan börja gå... Du kan börja röra dig framåt lite tidigare. Alltså... Redan hon sitter kanske? Nej, men när du sist har rest upp. När hon har rest sig upp, då kan du bara komma framåt. Det är klart det är lite stillsamt arbete. För ja. Ja. Men vi vill se om ni har det. Det är livre. Det är inte det där. Nej. Annars? Ja, väldigt fint. Lasse, jag tyckte det gick bra för dig också. Det var bara övergången. Ska vi ta prov till dig? Va? Okej, vad är det? Hörru, Fanny, vi tar ett prov till, va? Det är här borta bara, när vi sitter här. När du går bort för att hämta dem. Ställ den här. Jag tycker det blir... Ja, du kan väl... Redan här tar de så här, va? Kommer han så... Nej. Ja, just det. Innan Eva. Ja. Utan att det är så konstigt. Ja. Och du kunde söka upp Gun där nu? Ja. Det var lite sent där. Du ska ha gått lite tidigare. Jag ska ge dig ett bättre tecken. Bra. Ja, med att ta upp barnen. Och du, medan hon samlar ihop barnen där borta, då har du Gun alltså. Ja, just det. Är det så? Ja. Och så, då gör vi färdig förtagning. Den väggen där borta, vad gör du? Jag bakar ner här för att sitta. Jag klämmer fingrar. Och den där kronan ska också ner. Höj den lagom här. Den ska ner. Och den där svarta ska bort. Det här, hörru. Den här kan man ner lite grann. Ja. Och den här måste bort.
sen ska vi ta ner. Du ser, det här ska också bort här. Ja, du håller på där, ja. Ja, det är bra. Det är precis, Bengan, så att du kan gå under den. Precis att du kan gå under den, ja. Det är den där kristallkronan. Anke. Ja, de vill ha hatten. Jag kan inte höra det. Nej, jag hörde inte det, men jag hittade en hatt där. Ja, så. Hej då. Ja. Nu gör vi, nu ska vi göra det schematiskt en gång. Så. Stannar här. Bra. Så. Bra plats. Va? Bra plats där. Ja, varsågod. Ska vi ta en liten markering? Nej, just. Nej, precis. Du har klart. Nej. Vad som fan. Jag är så jävla närsyn så att jag ser inte några markeringar. Jag, det, jag, så. Jag kör på känsla. Ja. Ja. Så. Går han in. Där. Vänster, Jan. Förlåt mig. Du står lite för mycket framför den där. Kan, så. Ja. Så ja. Känns mycket konstigt, Jan. Nej. Så. Så ungefär, ja. Där kan du vara. Och så ligger du. Så ja. Så. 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 Får du inte med dig. Så. Tog du någon utomställning där? Ja, det var mattkanterna. Där om nu är. Där gick jag in. Där går du in. Nu ska vi bara se vad vi har Gun. Gun! Kom, där ska du stå, ja. Där. Mm. Så. Hur mycket gick du in? Jag undrar om du ska gå in, hör du. Så. Var? Va? Så gick jag enkelt till. Nej, jag tror inte det. Så. Så. Nu vidgade jag istället lite här. Vad är vi på 25? Så, jag tycker vi ska vidga lite omäkligt där. Så. Så. Så ja, det tycker jag är snyggare. Så, så. Och så säger du shh. Och käften ungar. Så. Fanny! Ja? Gå upp och ställ dig bredvid, när, gå upp och ställ dig bredvid, bredvid Alexander där. Så ja. Så ja. Du kan hålla på och viska någonting i örat på honom där. Och du, ta honom i armen där. Dra honom ner till dig och viska något taskigt. Så ja. Om biskopens treben. Så ja. Så, det är bra, ser du. Så ja. Och sedan då. Så, och så säger du. Kära Emil Ekdahl. Ord blir så fattiga. Så. Och där ska vi nog gå ner. Så. Du sa att du skulle gå ner. Va? Du sa att du skulle stanna. Nej, vi ska väl växla över på honom och sedan. Alltså, så att vi får en ny inställning. Mm. Va? Jo, bra. Jag ska bara göra ett litet gissar. Det är så tråkigt att hon går ur bild, förstår du? Jag tycker det är... Nu gick du in i bild. Ja, nu gick jag in. Få se, hur sitter du, min skatt? Hur sitter du? Så. Händerna. Ja, just det. Kanske. Få se hur det ser ut om vi står kvar på honom. Så. Gå tillbaka en gång till, ska vi se. Så. Kära Emil Ekdahl, ord blir så fattiga. Så.
Ja, det är kanske bra. Ja, det är vackert. Ja, titta. Alla som tittar. Och sen så kan man komma in där lite. Ja, just det. Ja, jag ska bara göra en sak. Lite lättning på er. Ja. Mm. En frisolit bara. Kom så går vi ut och sätter oss här. Nek lite för djupen. Kära Emilie Ekdahl. Ord blir så fattiga. Tack. Eftersom Ekdahl tycker mycket om att fira så har man beslutat sig för att ställa till med en jävla tillställning, alltså en hejdundrande fest. Och nu har denna fest pågått i flera timmar redan. Och ni alltså har kommit till tårtan som ni nu försöker att pressa ner dessutom. Och alla har ätit och druckit och är jävligt upp i gasen alltså. Och har väldigt skojigt. Alla pratar i mun på varandra. Ingen hör vad den andra säger. Och det är som sagt en kolossal upphetsning. Var har vi Jalle? Va? Han kanske har stuckit. Han har tre sidor text. Jaha. Ska vi sätta igång nu? Stort stå hej här allihopa. Va? Vad är det? Alltså, pass på. Nu ska vi ha musiken. Nu tar vi på det här snacket för sig. Får vi äta nu? Ja, visst får du. 1, 2, 3, sätt igång. Ja, tack, det är bra. Det var mycket bra. Nu ska vi se, nu ska vi ha playbacken och musiken. Det var det, playbacken och snacket. Kan vi få playbacken? Pass på. Fantastiskt! Ska vi titta på ett prov då? Ja. Ja, tysta då. Varsågod börja. Alltså, och följaktligen. Vi ekdalar är inte komna till världen för att genomskåda. Tro aldrig det.
Vi är inte utrustade med apparater för dylika exkursion. Det är bäst att ge tusan i det stora sammanhanget. Vi ska leva i det lilla. I den lilla världen. Den ska vi hålla oss till. Och den ska vi odla. Och göra det bästa av det. Plötsligt drabbar döden. Plötsligt öppnar sig avgrunden. Plötsligt ryter stormen och katastrofen över oss. Allt det där vet vi. Men vi vill inte tänka på de där otrevligheterna. Vi ekdalar älskar våra undanflykter. Ta ifrån en människa hennes undanflykter och hon blir vansinnig och börjar slå omkring sig. Människor måste för fan vara begripliga. Annars vågar man vare sig älska dem eller tala illa om dem. Det där, så det är den stora magin, det där jävlar. Det är som en ryser. Ja, just nu ska vi fälla ner den där. Tänker jag går, jag ska gå och tala med morsan. Så tittar du på så sätter du dig upp och tittar på dörren bara där. Så du försvann han. Mm-hmm. Så. Ska jag sätta mig så att jag syns där eller här? Här ska du synas så. Ja, så. I här. Ja, först där och sen där. Nej, den ska du se. Och sedan vänta, ligg så här då, kan jag se. Så och titta på den där. Och sen reser du på dig. Res på dig. Så. Gå. Så ja. Det går bra. Och så håller du nära på honom fortfarande. Och så går han till dörren. Hosta. Så. Ja, okej. Och så håller du mig med där också. Mm. Bra. Du, innan du sätter in dockan, sitt så här först bara. Mm-hmm. Och titta. Och liksom må illa. Så ja. Så ja. Och blir du trött så lägger du ner. Slut ögonen. Sen tänker han, jag går till mamma, jag har ont i halsen. Ja, det är så måste du flytta på det, för annars syns både du och jag. Just. Tittar upp. Tänker jag gå till morsan. Det ska vi se. Du ligger så här, va? Mm. Du ligger på den här armen, ligger du, va? Mm. Ja, det går nog bra. Så. Ja, det glömde jag nu igen. Ja, visst förstår jag. Så, titta nu, Sven. Ja. Så, och så ligger den här lite grann. Istället för att sluta ögonen, för jag sa fel där. Mm. Så släpper du den där. Men jag går till morsan. Då, ja. När du reser upp sen, Pudde. Titta, ska du se. Då gör du inte så här. Utan du reser upp så här. Mm. Va? Sitt upp.
Är det, förstår du, Sven? Ja. Tror du det? Försök att göra det en gång, ska vi se. Mm. Så, du ligger där. Så, rattkamellen där. Så, titta på den. Så, och släpper du den. Så, och så går du upp. Så, liksom som en sel. Så, va? Ja. Jag ska samla in dem. Ja. Du ska... Ja, jag ska gå dit. Den där ljusstaken lite åt sidan här. Vänta nu. Så där, Sven. Ser du det? Det här Är den helt fel? Den är helt fel. Det är hans bitterhet total. Alltså. Det här tycker jag är det vidrigaste av alltihop. Ja, den är utomordentlig. Ja, den där, ja. Kebis då. Kebis. Jag ska inte ha allt för mycket. Nej. Jag skulle skära upp snyggt. Det är inte så här vi ska ha. Där. Det är bara dekoration. Kan jag inte lägga en sån där? Lufsa på. Passa på. Det här är alltså en årlig, ett årligt framträdande. Så alla väntar på detta som liksom passionsspelarna i Bayreuth var sjätte. Så det hör till, alltså alla sitter med förväntansfulla miner och utbryter i en alltså orkan av bifall när det hela är över. Intressant. Så. Vad tycker ni tänder då? Hej tomtegubb, hej tomtegubb, hej tomtegubb, var låt oss lustiga vara. Hej tomtegubbar, hej tomtegubb, var låt oss lustiga vara. En liten tid vi lever här, vi märker möda med stubbesvär. Hej tomtegubbar, hej tomtegubb, var låt oss lustiga vara. Marvelous. What a man. Hej tomtegubbar, hej dansgubbar, låt oss lustiga vara. Hej tomtegubbar, hej dansgubbar, låt oss lustiga vara. En liten tid vi lever här med mycket möda och stort besvär. Hej tomtegubbar, hej dansgubbar, låt oss lustiga vara. Ja, det gör vi en gång till. Vill du skänka in lite snabbt åt dem? Var det fel? Allan, nu vi går tillbaka. Men du kan säga du, om du, de hade svårt att börja. Du kan räkna in dem. Jo, men det gjorde jag, men ingen tittade. Nej, men du räknar. Ja, det jag hör. Du kan säga 1, 2, 3. Thank you. 1, 2, 3. English. Allan. Det gjorde du förra gången. Efter liten tid, alltså, när man går tillbaka, ja. Då får du vänta. Det gjorde inte det. Du spottar ut mandeln. Gör du något detta? Så, och så skriker du. Jag fick mandeln! Va? Och så reser du på, och så ställer du dem. Och så visar du mandeln med skeden så här. Då ska vi se. Då gör vi det schematiskt nu. Så. Nu, alltså, står du upp. Är det gröten? Ja. Så, alltså, kan vi se. Han håller den så, ja. Där. Så. Och så säger han... Vår gröt... Nej, rim på gröten, säger du. Rim på gröten. Alltså, just det. Först så pratas. Du, jag tror att du ska få resa dig upp. Så, aldrig pratas och så älskar du tyst. Ett ögonblick, säger du. Så, alltså, just det. Så här. Ett ögonblick. Rim på gröten. Vår gröt är oss en väldig borg. Hon är vår mat, den trygga. På henne, på gröten, i all nöd och sorg. Vårt hopp, vi vilja bygga. Ja, just det.
pratar ni så här. Ja. Så. Och då är Kevin helt berusad, som hon sa. Så ja. Och sedan ropar du. Jag får banden! Jag fick banden! Och nej! Och så här. Hej, Carl! Vi utbringar ett fyrfärdigt liv för årets söbrud! Håll i det! Hurra! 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 Just det. Bra. Just det, du ska fem gånger. Nej, men jag hade inte... Ingen spaning, va? Jag hade en hemorrojd en gång, så det blödde lite i fötterna, förstår du? Och kallsvettig, för så satt jag och tittade i dassen och droppade lite blod. Så tänkte jag det. Kanske låg. Man kan berätta för dig en gång om en... Jag hade en liknande. Vad det är för idag? Ja, mycket värre. Och så ser han där på något, vi inte fiskar. Det är inte klokt. Jag kan inte köra in och bred av. Börja! Rim på gröten. Vår gröt är oss en väldig borg. Hon är vår maten trygga. På gröten i all nöd och sorg vårt hopp vi brukar bygga. Ja, tack. Så. Du står och, alltså när de hörrar för det där, så står du och tittar på dem allihopa förtjust, alltså. Intressant. Ja. Ska jag komma in där? Ja. Är jag med då? Men du får mer ljud. Så. Nej, men jag kan inte komma där med en sån, va? Det här kan man. Asmatisk sound också. Det är väl så, ja. Jaha, förlåt. Den där får vi inte spraya när. Undersök vad det är för lampa som är så hårt där. Det är du. Nej. Jo, det är du. Titta nu. Titta där, borta. Jaha. Det är du. Åh, är det långdans? Ja, visst. Och så dra iväg här. Vänta. Så Jenny. Gustav Adolf. Efter där så. Och så Putte. Och så Petra. Putte. Ska jag stå här? Ja. Och så Lydia och Carl. Hej! Ja. Och så Oscar efter Carl. Och så Vega. Och så Ester. Och så Alma. Alma efter Ester. Här. Och så Emily efter Alma. Och så Alida. Och så Siri. Och så Lisen. Och så Jakob. Är ni med allihopa? Så. Kom nu. Ligger du ner, Sven? Här får ni att det här är en tröskel. Du vet, det slängas på slutet. Ja, det är svårast. Ja, det är svårast. Nu kommer snart en kompiga. Ni går in där. Så, så. Så plötsligt så styr du in henne här bakom. Alltså, du leder ihop dem, pass där. Så leder ihop dem här. De fortsätter, fortsätt. Så, och så skjuter du in henne där. Vad skulle lilla fröken Maj säga om ett försök på rummet? Ja? Vad skulle lilla Maj säga om ett försök på rummet? Ja. Och vi fortsätter här. Så han skojar, och så gör hon sig fri, och så tar hon sig ut den här vägen. Ja, just det. Och så tar hon, så räddar hon sig in här. Och så räddar hon sig in här, förstår du. Så. Och så, ja, så kommer du lite misslyckat här om i frun. Så, ja, det är bra. Tack så mycket. Och nu är jul igen, och nu är jul igen, och julen var en till boska. Och det var inte sant, och det var inte sant, för däremellan kommer fasta. Och det var inte sant, och det var inte sant, för däremellan kommer fasta. Och nu är jul igen, och nu är jul igen, och julen var en till boska. Nu är jul igen, och nu är jul igen, och julen var en till boska.
Jag beklagar. Vänster! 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 Tillåt mig i vördnad och tillgivenhet att få kyssa er hand. Och dristar jag mig att erbjuda allt det stöd en bristfull människa kan... Är mäktig. Tack, det är fint. Står jag klar? Ja. Ja, han kysser henne på handen så. Och sen lägger han ner handen så. Och sen står han bara alltså, i stum givakt, nästan som i graven, vet, och tittar på henne. Va? Jo, det kan han också göra. Så efteråt. Och så står han alltså i stum vördnad och tittar på med passion på änkan. Ja, jag har lystet. Ja. Det är ju inte svårt. Det är inte svårt. Ja. Att det inte skäms. Och kanske ännu så tidigt. Ja, men gör det fint. Det fanns en gammal dockteater i början på 1900-talet som låg nedpackad ute vid Drottningholm. Den var gjord för Stockholmsutställningen 1907. Den här dockteatern, jo. Är det ingen som äger dem? Över 300 föreställningar där, och sedan så fortsatte den här direktören, alltså som hade den där teatern, han fortsatte sen och hyrde en lokal på Biblioteksgatan, alltså förmodligen gamla Röda Kvarn. Det hette på den tiden Olympiabiografen. Och där fortsatte han i 2 år och hade inte mindre än 18 premiärer. Och sen så kunde han inte hålla igång det, alltså det är lite dyrt. Men du kan ju också dricka lite mer. Det är statens. Det tillhör svenska staten. Drottningholms teatermuseum tillhör det. Ska vi flytta vad heter diskbänken lite grann 20 centimeter mot väggen? Den ja. Och så följer Matsen efter. 20 centimeter sa jag. Jag hade slutat i 1,5 år när det slutat, och så började gjorde jag en film som jag kunde röka i. Då började jag igen, ser du. Sen rökte jag flera år och sen slutade jag för 5 år sedan. Så jag hoppas att det inte kommer igång. Min mamma och pappa röker jättemycket. Det gör de. Tycker du det är jobbigt? Nej. Därför är det bättre att skylla på speglarna, apparaten, projektorerna, på skratta folk. Och det är hälsosammare ur alla synpunkter, inte minst ekonomiskt. Just det. Så, så. Och så säger du? Ja, framförallt ekonomiskt. Ja, just det. Och så säger du, titta noga nu, säger du. Titta noga nu. Titta noga nu. Så, och så går du över, titta noga nu. Så går du över. Så, så. Då väntar förstår jag. Ja, så förstår. Om du håller handen nere, så. Så går du, titta noga nu. Ser du handen där? Ja, titta noga nu. Så går du med handen. Ja, just det. Så,
Så. Så. Och sedan så vrider... Det där, va? Det är nu. Det fick sin första erotiska... Då är man så. Nej, men det är bra. Jag ska ta in lite bok. Jag måste skriva upp det. Det är mörkare, alltså. Det är... Det står där stans. Vi har så mycket från överljuset som skriver i vänningen. Ja, men det är här det kommer, så. Ja, han är det ljuset. Då skulle det inte vara så farligt. Ja, då har vi det där. De har undersökt... Ja, men det är lite för mycket det här månaden. Ingen vet. Men, tänd det där nu. Hur kan du alltså hålla för det här ljuset? Nej, det var det jag tänkte nu. Hålla för. Alltså, helt. Ja, just det. Men då är det lite lite. Då ska du väl ha halvan där på, va? Ja. Slå halvan på som bara ligger hårdare, den som ligger på. Ja, just det. Sängen, doppa upp den lite. Va? Vad säger du? Här borde den. Nu ligger inte den där rätt riktigt. Den skulle kunna ta mer här. Knackar upp någonting igen. Vadå? Ja, vi pratar om lampan. Kommer in. Det är mycket bättre för det måste. Du vet, om man pratar för mycket så kan plötsligt mystiken i det här. Man ska föra den här, ska du se. Det kan bli så spännande. Nu när den här lampan kommer upp så att den träffar både mumien och honom. Jag ska bryta det om du vill mot det. Men här sen pannar du över. Ja, just det. Men det här har ju... Nu träffar det här också. Det är bra, det är bra. Det vore underbart att ta det sådär. Så. Så. Ja. Så, är ni det är bra så, va? Så. Det är inte jag som så jag. Det är jag som talar. Det är du själv. Så lägger du just det. Så håll för ansiktet där så då ett tag. Så ja. Nu ska du inte tveka. Han sover dumt. Ett ögonblick. Så håll handen för ögonen där. Ja, just det. Så ja. Ska du inte tveka. Han sover tungt. Så, och så går vi, följer vi handen ner. Plågade han. Så, vänta, ska vi se. Så och så där, ser han. Så, följer. Så, stå stilla. Så. Så vi har händerna i underkanten, ögonbryna i överkanten. Så, till ska vi se, och munnen. Så, och så ja. Så. Så säger du... Du kan öppna den. Men det kanske är bra att du får ta i där lite grann. Så ja, ja det är bra. Så ja, det räcker. Så. Så ja. Så. Dörrarna ska slås upp. Ge mig dina händer, Alexander. Så ja, så ge mig dina händer. Så kommer händerna upp. Kommer dina händer upp. Nödvändigt, men säkrare. Så ja. Dörrarna ska slås så, upp. Så, höger upp ska ni hålla händerna. Så ja. Dörrarna så. Och när händerna går upp så, då går det upp så. Ett ögonblick. Då går det upp så att du har händerna i underkanten. Vänta lite. Jag vet vem du tänker på. En reslig man med ljust gråsprängt hår. Rätta mig om jag har fel. Blåögd. Klara blåögd. Får vi ta om det där? Det är den här rörelsen. Nu satt jag i vägen med tårna där. Så att du måste känna att precis när rörelsen börjar, Pramis, så måste du börja. Förstår du? Intressant, Sven. Mm. Så här. Bara ta det sista. Ta just det. Från, just det. Det står upp redan. Så ja. Så. Nu säger du. Du bär på en människas död. Titta honom bara i ena ögat, hör du. Hans, alltså från dig vänster. Så i kameraögat alltså. Här. Det ögat ska du titta honom i. Så att du inte gillar det mellan... Nej. Så ja, stilla. Du bär på en människas död. Vänta lite. Jag vet vem du tänker på.
En reslig man med ljust gråsprängt hår. Rätta mig om jag fel. Han är blåögd. Klara blåögon och ett gossaktigt ansikte. Rätta mig om jag fel. Just nu sover han och drömmer att han faller på knä vid altaret. Över altaret hänger den korsfäste profeten. I sin dröm reser han sig och ropar. Min Gud, varför har du övergivit mig? Ingen svarar honom. Inte ens ett skratt. De vill inte att du pratar så där. Det är inte jag som talar. Det är du själv. Nu ska du inte tveka. Ser rädd ut där, Alexander, innan hon vänder på dig, va? Du, just det. Och så liksom låt henne trycka till ögonen på dig. Så du sluter inte ögonen själv, förstår du? Utan just det, så ja. Varsågod. Ska du inte tveka? Han sover tungt, plågad av mardrömmar. Med dina händer, Alexander. Det är egentligen inte nödvändigt. Men säkrare. Dörrarna ska slås upp. Ett skrik ska gå genom huset. Jag vill inte. Det är för sent. Jag vet din önskan. En liten pojke som du bär på ett sådant hat. Din magra bröstkorg kunde sprängas. Jag är inte rädd, Alexander. Det gäller bara att inte tveka i det avgörande ögonblicket. Därför håller jag dig i fall. Det finns bara en väg att gå. Jag följer dig. Jag utplånar mig själv. Jag går in i dig, mitt lilla barn. Jag är inte rädd. Jag är hos dig. Jag är din ängel som skyddar dig. Klockan är 5 på morgonen. Och solen har just gått upp. Dörrarna slås upp. Och nu vänta. Först ett skrik. Ett ohyggligt skrik som går genom rummet. En oformlig, brinnande gestalt rör sig över golvet, skrikande. Jag vill inte. Släpp mig. Släpp mig. Tack. Gå ner lite snabbare där. Nu var de lite för mycket vänta. Just det. Just det. Ja. Att, jag tänker måste att vi spelar mot kameran. Du vet, ska. Så ja. Så ja. Det var ju för sig mycket snyggt. Ja, det går bra så här. Då går ni ju just ett ögonblick och tar en slurk vatten och knickar läppar och duttar och... Nej, riktigt där. Jag vet vem du tänker på. En reslig man med ljust, gråsprängt hår. Rätta mig om jag har fel. Han är blåögd, klara blåögon och kossaktigt ansikte. Rätta mig om jag har fel. Just nu sover han och drömmer att han faller på knä vid altaret. Över altaret hänger den korsfäste profeten. I sin dröm reser han sig och ropar. Min Gud, varför har du övergivit mig? Ingen svarar honom. Inte ens ett skratt. Jag vill inte att du pratar så där. Det är inte jag som tar. Du själv. Tack. Men evighetens gåta är gjord för ögon av kött och blod. Hör, hör! Om någonsin din hulda far du älskat. O himmel! Hans grymma, oerhörda mord! Du hämnas! Mord! Ja, mord! Och mord är grymt ut i sig självt, men detta grymmast, värst! Och gräsligast. Och gräsligast. Och gräsligast! Och tala ut! Hör! Det blev väl alldeles naturligt fel, säger jag. Ja, just det. Det var underbart. Underbart. Jävligt. Du.
mera ögonspel. Lite mer att du hetsar upp det. Lite mer hysterisk än du också. Va? Och så är det så. Så, förstår du. Och så kommer min fader. Alltså, du vet vad det är. Så. Och så allt vad du kan. Mot! Allt vad du kan. Ge allt vad du har, unge Mattsson. Så gick det mig, och i ett ögonblick spetälskan slå, som på en Lazarus med skabb och leda sårdade runt om min glatta kropp. Så blev jag sovande av broderhand i ett nu liv, krona drottning i ett nu berövat och bortryckt mitt i mina synders blomma. Med förutan nattvard, bikt och smörjelse och skickad så till doms med skuldregistret och alla mina synder på min gässa. Gräsligt, gräsligt, övermåttan gräsligt! Har du hjärta i dig så tål det ej! Bra! Ja, vi ska bara ta det en gång till. Ja. Va? Alltså, du sitter. Ja, du sitter. Så, alltså. Och du sitter. Så. Och. Du sitter! Ja, just det. Inte med detsamma. Och nästan en sekund efter, förstår du? Att det inte är så fan. Nej, ja, ja. Så. Förstår du? Så. Jag hör nu. Ja. Och du sitter plötsligen. Det sunda blodet. Som när man dryper ättika i mjölk. Ja, det gör så ont. Det gör så ont. Åh, visst. Ja, jag just det. Den här kraknappen håller på att mörda mig. Ja, men kan vi inte ta den då? Ta ur den då. Ta ur den. Det är så många stycken. Det är måste ha våra. Ja, ja då. Så ska du kliva upp på den här stegen och sätta det gränsle här. Ja. Jag tror att vi gör så här. Ja, och sticker in den där. Ja, just det. Det var en väldigt stor och klumpig kudde. Du kanske inte behöver någon kudde. Nej, åt andra hållet helst. Ska jag alltså ytterst salongen? Ja, helst. Ja, det är så konstigt att man ska visa det. Ja. Du som gammal skådespelare. Allting går bra med att sitta på det här. Det faller av. Så, du behöver inte vara rädd för den här. Kan du sitta ner nu? På den här. Så. Sitter du bra nu? Ja. Det gör du. Du behöver ingen kudde egentligen. Nej, jag skulle kunna ha någon liten tunn. Ja, lite tung, ja, just det. Bara nästan en ja, för lite kantigt i rummet, fan. Ja. Så där. Ja, så. Så där är det. Ja. Ja. Och så när det börjar, ja, så börjar du så. Ja, jag börjar så och sen fäller jag upp den långsamt. Så. Det så. Ja. Nu har vi en riktig ljussida. Den använder jag. Ja.
Då då. Ska vi försöka då? Har vi tänt ljuset? Nej. Va? Nej, men det ska vi göra. Mm. Vi bör någon vara ljuständare. Vem är regnmakare? Det finns på plats där uppe. Ja. Är Danne där? Ja. Varför? Lasse. Ja. Eller, jag promise. Vi tar att få ut luften ur ledningen. Ja. Den gång jag var så liten som så sjung hejsan för väder och vind, då tyckte man mina tjuvsträck var små, till regnet det regnar var eviga dag. Tack! Du, man såg inte ljus. Nej, du höjde inte, du hade inte hoppat. Fan, vad det är starkt. Det är mycket mer. Ja, ja. Så, en gång till då. Den gång jag var så liten som så sjung hejsan för väder och vind, då tyckte man mina tjuvsträck var små, till regnet det regnar var eviga dag. Tack! Musik! Den gång jag var så liten som så sjung hejsan för väder och vind, då tyckte man mina tjuvsträck var små, till regnet det regnar var eviga dag. Tack! Den gick ut. Ser du? Gick den? Ja. Ja. Aj som fan. Du, jag funderar på en sak. Kan du, när du tar upp paraplyet, håller upp paraplyet, du darrade handen lite grann hela tiden när du höll. Ja, den får spänningar i handen. Ja, men kan du inte försöka att, ska du försöka hålla det också med andra handen? Ja, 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 det kan jag göra. Så, får se, håll upp det, får se. Så. Så, du, där, så, nu ska vi se. Alltså, det går ju jättebra. Ja, visst. Det går jättefint. Ja. Kan du hålla den lite mer åt den sidan, va? Ja. Alltså, så att du inte håller det framför ansiktet precis. Det är bra. Är det bra så? Ja, visst. Så. Det går jättebra. Det ser roligare ut till och med. Ja, bara. Jag förstår. Jag tar bättre. Så. Så. Ja, nu tar jag fick dem åt. Nu fick jag det. Sitta då. Kommer då. Den gång jag var så liten som så sjung hejsan för väder och vind, då tyckte man mina tjuvsträck var små, till regnet det regnar var eviga dag. Tack! Du såg inte dig här. Nej, men jag såg en bit på honom där. Alltså, flytta dig lite åt höger. Alltså lite åt vänster. Låt mig. Kanske inte vara med. Nej, så är det. En gång till. Jättefint så, hörru. Ja, jag tycker det. Så här. Då tänder vi på Gunnar igen. Tysta upp. Kommer upp. Musik. Den gång jag var så liten som så sjung hejsan för väder och vind. Ja. Alltså, du håller den så att ljuset syntes inte, sådär. Ja, ja, just det. Det är svårt man har ett ljus på huvudet. Det är inte det man behöver. Jag har så mycket grejer här som liksom... Jag skulle ha repeterat med det här egentligen. Det skulle inte bli bra. Ja, försök en gång till då. Så, så här. Så. Tystar upp kameran. Får. Musik.
Den gång jag var så liten som så sjung hejsan för väder och vind. Då tyckte man mina tjuvsträck var små. Ty regnet det regnar var eviga dag. Tack! Eller? Ett ögonblick kom den ner på själva ljuset. Ja, men det var alltihopa. Men det var fint. Fint. Fenomenal! Ja, ja. Klart! De finns inte. Nej, de finns inte. Nittel är ju alldeles borta. Nej, men snälla du. Ja, det är decennier sen. Ja. Ja, visst. Nittel. Bort den här, så tittar fram. Jaha. Sjalen som ja, den har kommit fram lite mycket nu. Har han gjort det? Du ser det här va, Sven? Nej. Det är inte med det. Det är också, det är också. Vi kan väl ta en liten repetition för innan vi direkt tar, va? Va, vi tar. Vi tar den, kan vi inte ta den en gång först? Vill du det? Annars kan vi, alltså repeterar vi med film. Nej, vi gör som du, vi gör som du tycker. Men känner du det bättre att få repetera först? Jag tycker inte det är nödvändigt. Nej, det kanske går en sorts frisör bort också. Ja, det är just det. Vi försöker. Mm. Nej, jag tror... Ja, jo, du kan läsa första strofen. Ja, men när jag sen som stod efter bus... Ja, just det. Men när jag sen som stod efter bus så hejsan för väder och vind. För tjuv och stryker stängdes vart hus. Ty regnet, det regnar var in. Ja, topp. Mm. Sjung hejsan för väder och vind. För tjuv och stryker stängdes vart hus. Ty regnet det regnar var eviga dag. Tack! Utmärkt. Ja. Det var underbart. Kul. Hur var vi ute här igen? Ja, det är skönt. Nu stänger jag längre. Mycket klättrande. Min lilla partybuss. Får jag bli en höjdare på det? Får en höjdare. Ska du ha paraplyet? Ta paraplyet. Ja, vänta lite. Det stannar. Det finns paraplyet. Ja, det går fint. Vill du gå och sitta där? Eller vill du? Jag tycker att vi ska göra samma sak. Det är klart. Det är nog det. Vi ska... Tror du rampen kommer med nu? Det kanske den gör. Så dörrluckan. Va? Ja, då ska vi sätta upp dem. Fast det blir så vilt nu, ja. Stilla då. Då tänder vi ljuset. Ja. Så ja. Stilla då. Du håller paraplyet då som du hade i förra versen. Så ja. Så. Och sen kommer den ner då? Och sen kommer den ner på axeln. Så ja, där. Så håll upp det. Ja, så bra. Så, kamera. Hår. Klapp. Musik. Men när jag tog en fru och vi sjöng hejs.
sand för väder. Ja, stopp Gunnar, du skulle lägga ner paraplyt på axeln. Ja, det är bra. Ja, en gång till. Stilla. När du börjar sjunga lägger du ner paraplyt på axeln. Ja, okej. Okay. Så, kamera. Form. Klapp. Musik. Men när jag tog mig en fru och vi sjöng hejsan för väder och vind, då satte hon för skrävlande pe. Till regnet regnar var eviga dag. Tack! Hur gick det där? Ja, fint. Bra. Va? Bra. Nu måste du... Jag säger att det är ganska bra. Vi kan ta det igång till. Att du får en Åh, när jag sent i paulunen klev, sjöng hejsan för väder och vind, i sjögång vilten skutan drev. Till regnet det regnar var eviga dag. Det är jättefint då, Gunnar. Ja. Vi tar det en gång till. Och så jävla sjögång den här gången. Ja. Varför börjar Gunnar? Och när jag sent i paulunen klev, sjöng hejsan för väder och vind, i sjögång vilten skutan drev. Till regnet det regnar var eviga dag. Ha! Jättefint så. Ja, tack ska du ha. Du har dina små glasögon i fickan. Kan man ta av... Får du öva för det? Nej. Ja, det är så blåser det ut det. Ja. Nu är det så här taskigt igen, så att man kommer i vägen, vet du. Ja. Så går det dåligt. OK. Då kan vi sitta fast igen. Sätt ut. Det var väldigt fint. Det var precis så satt fast. Det var inte svårt där bort. Sitter det fast nu så inte ramlar av när man sjunger? Nej. Det gör det inte. Va? Garanti. Ja, mycket har hänt sen världen blev till. Sjung hej. Sen väder och vind. Vår pjäs är slut, men om ni så vill, ska vi roa er leden var eviga dag. Jag står lite längre åt sidan här, så jag ska också varje ton. Micken är underkant. Mm. Va? Stillar upp, kamera. Form. Klapp. Musik. Mycket har hänt sen världen blev till. Sjung hej. Ja, stopp. Du ska inte börja sjunga förrän han har slutat tonen. Alltså, nu är ni. Så här. Ja. Så här. En gång till då. Mm. Och så alldeles mjukt här. Mm. Alldeles mjukt. Du kan ta det väldigt lågt. Ja, just det. Precis som ljus som du gjorde. Bryr inte om att du balanserar ett ljus på huvudet. Nej. Stilla. Kamera. Form. Klapp. Ser du mikrofon, Sven? Ja. Ser du mikrofon? Nej. Musik. Mycket har hänt sen världen blev till. Sjung hejsan. För väder och vind, vår pjäs är slut. Men om ni så vill, ska vi roa er med den var eviga dag. Du glömde ljuset. En gång till.
Så, vi fortsätter med samma. Mm. Låt det gå lite mer regn, hör du, så går luften ur röret. Öka regnet lite. Så ja. Stilla dem. Mm, ja. Så. Kamera. Stopp. Musik. Ja, mycket har hänt sen världen blev till. Sjung hejsan för väder och vind. Vår pjäs är slut. Men om ni så vill, ska vi roa er med en bara eviga dag. Tack, tack, stopp, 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 stopp. Du ska ta ner ljuset med samma. Ja. Så här, en. Ja, ja. Så. Vad hemskt fint så. Vi fortsätter med samma, mm. Vi tar med samma. Mm. Öka regnet lite mera. Så är bra. Kamera. Ja, hemskt fint så, Gunnar. Stopp. Hemskt fint. Alldeles mjukt. Jag ska börja. Mycket har hänt sen världen blev till. Sjung hejsan för väder och vind. Vår pjäs är slut. Men om ni så vill, ska vi roa er med den var eviga dag. Tack. Jättefint. Ditt Inge Nilsson. Buss nummer 6. Men här är ju allting. Stå still. Fan, han ska ta så långt. Här brukar det vara när man får köra till en liten sån här. Thank you.
Då tar vi safety på den. Ja, ja. Och sen tar vi den närmare. Det var perfekt. För oss var det här perfekt. Hur var det för dig sen? Klockan är, ska vi få säga, min här är 11. Benita. Jag är här. Ja, nu förklarar för skådespelarna att vi tar om för safety, att vi gör på nya kassetter och olika varianter. Att vi går närmare, att vi tar olika bilder, att det är därför vi tar om och tar om. Ja, det ska jag göra. Tack för det. Så. Och så börjar vi med en blixt. Och så killar. Du går alldeles närheten till bakom kyrkohelvetet på helvetet. Tänk om Gud straffar dig för att du säger sådär. Men du förstår en pösmunk som Gud straffar en sån liten skit som Alexander förstår inte. Han är precis den snuskiga jävel som jag misstänker att han är. Shh! Han spelar flöjt. Du, vänd dig utåt hit. Just det, vänd dig utåt hit så. Hey, det. Inte den min, det var för mycket. Ja, ja, nej, det var inte mer. Men, du. Ja, just det. Det är bra att du spelar lite flöjt där. Så, vänd dig utåt hit. Så, var det? Så, mycket. Ja, shh, ser du? Alltså. Shh. Och vi koncentrerar. Du, och så vänder du mot henne. Så, och så sätter ni ner. Ty, så. Om vi koncentrerar oss på att han ska dö så dör han säkert. Men vi måste börja samtidigt. Ett, två, tre. Död din fan. Ja. Alltså, död din fan. Alltså, och död din fan, då blixtrar det andra gången. Jaha. Så, alltså, du säger 1, 2, 3. Så säger han först död din fan ensam. Ja, just det. Alltså, så. Jag vet inte det. Den andra gången går det bra. Så du ser att han knäpper henne. Jag tänkte göra det. Ja, just det, så. Ja. Så. Och så sitter du rak i ryggen så här, inte nedtryckt så här. Utan, va? Sitter ni båda två? Du tittar precis inför hans ställning, inte sant? Ja, så ja. 1, 2, 3. Död din fan. Vi försöker igen. Titta på en när du säger det. Vi försöker igen. 1, 2, 3. Död din fan. Tittar ni upp? Vad säger du? Det hörs. Är jag? Ja. Jaha, nu hörs det inte längre. Då är det snäll. Han kanske dör. Han kanske dog. Ja! Han kanske dog. Ja. Jag och min syster hade såna där övningar ute för oss. Så det här känner jag precis igen. Skrattade du så? Nej, vi var jävligt allvarliga. Alltså. Så, en gång till då. Jo, Fanny. Mm? Hör du? Han spelar flöjt. Ja, det kan säga shh. Du kan säga precis hur du vill där. Jo, men hör du? Ja, hör du? Sen, han kanske dog. Nej, ja, på slutet ja. Ja, just det. Tysta då, en gång till. En jätteblixt då. Varsågod bara. Såg du? Blixt. Försöker igen. Så lyssnar ni. Han spelar fortfarande. Ja, just det. Alltså, för det kommer ju ett åskmuller här också, förstår ni. Men det hör vi inte nu. Så, alltså.
Om vi koncentrerar oss. Om vi koncentrerar. Rakt i ryggen. Så. Om vi koncentrerar oss på att han ska dö, så dör han säkert. 1, 2, 3. Dö. Och du kniper ihop ögonen där. Ja, just det. Så här. Knip ihop ögonen. Som om du satt på dass och klämde allt du har. Men gör inte det. Nej. Så, ja, alltså, om vi koncentrerar oss. Om vi koncentrerar oss på att han ska dö, så dör han säkert. Alltså, och så klämmer du. 1, 2. Ja. 1, 2, 3. Död din fan. Han spelar fortfarande. Ja, försök din. Vi försöker din gång. 1, 2, 3. Död din fan. Ja, tack. Så. Ja, lite här bryter. En gång till, tar vi. Och såg du? Du slog åskan ner. Det var alldeles i närheten. Hoppas domkyrk och helvetet gick åt helvete. Tänk om Gud straffar dig för att du säger sådär. Om en så stor pösmunk som Gud straffar en sån liten skit som Alexander för så lite. Han precis den snuska jävel som jag misstänker att han är. Shh. Hör han spela? Om vi koncentrerar oss på... Ja, du är lite snabbare på det, va? Börja! Vad såg du? Du slog åskan ner. Det var alldeles närheten. Hoppas domkyrk och helvetet gick åt helvete. Tänk om Gud straffar dig för att du säger sådär. Om en så stor pösmunk som han straffar en sån liten skit som Alexander för så lite. Det var precis den snuskiga jävel som jag misstänker att han är. Shh! Hör du, han spelar flöjt. Du, om vi koncentrerar oss på att han ska dö, så dör han säkert. Men vi måste börja samtidigt. 1, 2, 3. Dö din fan. Han spelar fortfarande. Vi försöker igen. 1, 2, 3. Död din fan. Du hörs det inte längre. Han kanske dog. Tack. Mycket bra. Mycket bra. Så, så. Och tack. Ja. 13 sekunder, va? Jag fick ni tog ni titta bort också. Nej. 13 sekunder. Det är okej, okay, va? Ja. Mycket bra. Och frågan är vem som väntar på vem bara. Vi kan fortsätta nu. Vi kan börja kleta in dig, ja. Om ni är klara med ljussättningen. Jag ska höra här. Nej, Sven är inte riktigt klar. Nej, jag håller. Sen du ser till sen när du är klar. Ja. Kan du börja? Sen det var sina 10 minuter. Ja, men det är mycket bättre än jag tror. Så slår det där in hela ja, tiden. Ja. Man ska gå in med den då. Start till alla. Stilla upp! Thank you.
Tack. Gick det bra? Ja. Vad är det? Ja. Kör ens rat. Även de som inte röker ska röka. Skål på det. Ove. Kan det vara något? Där vet jag inte det var det. Nej. Fan galen i sju månader. Va? Vi säger inte adjö, det är förskräckligt att säga adjö, så det gör vi inte heller. Vi ses på festen och då jävlar, då ska vi ha skål. Skål på er allihopa. Skål på er. Hej, hej. Hej.